Birgitta, vakna. Varför? Jag ska gifta bort dig. Varför? Jag är bara 13. Jag är Sveriges rikaste man. Och jag befaller dig att giftas bort med Ulf. Aj, mitt huvud. Vad är det, min kära? Jag ser syner när Maria och Jesus håller i hand. Wow, min kära. Sen giftes Birgitta och Ulf och de fick 8 barn. Birgitta åkte till Rom. Hej påven, kan jag få bygga ett kloster? Nej, det får du inte. Efter några år gav påven efter och lät Birgitta bygga kloster. Birgitta hann att dö innan klostret blev klart.